Jaha, hej, välkomna. Hur är läget? Bra, va? Ja. Är det bra? Är det riktigt säkert? Hör ni, nu är det faktiskt höstshow då, för 8:e året i rad. Det är inte dåligt, tycker jag. Johan och Erik, kan ni dra på lite mer ljus här så jag ser lite grann vad jag säger. Vi kommer dra på ganska högt. Jag hoppas ni är mindre som sitter här nu, va. Blir det för högt och sådär, så tycker jag, så kan ni hålla för öronen, va, så ni inte ringer för mycket efteråt. Men det är ganska vana, tror jag. Jaha, hörrni. Ska vi dra igång? Då gör vi det. Kan ni räkna till fyra, ni som sitter här längst framme? Lite så här. En gång till. En.